Välkommen till 5 minuter affärssystem. I detta avsnitt så ger vi en kort presentation av affärssystemet Rambase. Rambase är ett affärssystem som levereras av den norska systemleverantören Hatteland Computer. Hatteland grundades 1971 i Norge som en leverantör av elektronikkomponenter. 50 år senare har verksamheten genomgått stor tillväxt och förändringar och idag verkar koncernen som en investerare med fokus på IT-system och innovation. Systemet Rambase tillhör ett av koncernens affärsområden. Systemet med ursprung 30 år tillbaka har under de senaste åren genomgått en stor modernisering och erbjuds idag som ett molnsystem. Affärsområdet Rambase har cirka 70-talet anställda och finns idag bara lokaliserade i Norge. Företaget har påbörjat en internationalisering och lanserades på den svenska marknaden 2016. Historiskt har försäljning och implementering skett helt i egen regi av Rambase. Och detta gäller fortfarande. Dock har Rambase initierat ett partnerprogram och har som ambition att över tid flytta allt mer av försäljning och implementering över till sina partners. På den svenska marknaden finns idag två lokala partners, StepUp och Ariser. Produkten är historiskt utvecklad för lokal installation. Under de senaste åren har dock leverantören investerat i att modernisera applikationen och idag erbjuds systemet som en molntjänst. Kunden kan välja mellan en publik eller en privat molntjänst. Företaget påbörjade sin internationalisering för enbart några få år sedan. Till dags dato pågår lansering i 4 länder utanför Norge, varav Sverige var det första landet. Produkten är idag översatt till 3 språk. Som målgrupp vänder sig Rambase primärt till medelstora organisationer med fokus på tillverkning och handel. Produkten har dock funktionalitet för att kunna erbjuda stöd till många fler branscher. Rambase är det affärssystem som har minst antal kunder beaktat sin långa erfarenhet som systemleverantör. Totalt finns det endast 30 kunder totalt, varav några få på den svenska marknaden. Om vi ser till funktionalitet är produkten relativt bred med stöd till flertalet processer. Styrkan finns inom utveckling, tillverkning samt order och handel. Beaktat att företaget enbart har cirka 30 kunder totalt så påverkas utvecklingen mycket av de befintliga kundernas bakgrund och behov. Som ny kund till Rambase kan detta betraktas som både en svaghet och som en möjlighet. Som marknadsposition befinner sig Rambase i den nedre delen av denna marknadsvy som primärt omfattar system med fokus på medelstora och stora organisationer. Sammantaget all funktionalitet ligger Rambase i närheten av Monitor och Microsofts Business Central. Det har ännu varit ganska få upphandlingar med Rambase i Sverige, då produkten är ganska ny och lanserades så sent som 2016. Sett till systemets befintliga kundstock och applikationens funktionalitet så bör systemet primärt vara konkurrent till Monitor, Sage X3, Microsofts Business Central och Jeeves. Lite kort sammanfattande fakta om Rambase. Rambase är en relativt ny produkt på den svenska marknaden. Produkten lanserades 2016 men har en historik som sträcker sig 30 år tillbaka. Produkten var tidigare utvecklad för lokal installation men produkten är moderniserad och erbjuds idag som en molntjänst. Produkten erbjuder en hel del spetsfunktioner för kunder inom tillverkning och handel. Utöver en relativt bred grundfunktionalitet erbjuder produkten en relativt välutvecklad plattform med API:er för att kunna integreras med externa applikationer samt utnyttja teknik såsom Internet of Things. Organisationen är ännu mindre och begränsad jämfört med övriga leverantörer på den svenska marknaden. Produkten har trots ganska många år på marknaden ännu bara 30 kunder totalt, varav några få i Sverige. Detta skapar en del frågetecken kring produktens möjlighet att etablera sig som en långsiktigt stark leverantör. Du har lyssnat till en kort presentation av affärssystemet Rambase. Mer information om Rambase och övriga affärssystem hittar du i vår marknadsanalys Affärssystem i Sverige. Analysen finns att beställa och ladda ner på vår hemsida. Tack för att du har lyssnat!